Rasmus Trulsson från Sibbhult. Men kalufsen får du lägga om. Så om du lägger benen på högra sidan istället så blir det lite mer roligt där. Lite för det fan. Nej. Nu får jag vara ett tag. Nu är det jag ängla. Förstår du? Ängla säger inte i hetsefyr. Ja, det är ju detsamma. Försök nu. När jag får en konja, får en kanna upp. Ja, skål på. Farbror, vilket där hänt? Ja, nu. Undra på det. Ja. Tar du en till då så. Och mor ska upp dig och öva dig med språket så ska jag ordna nackbenen åt dig. Skål. Men jag gissar att herr Trulsson också har en sjöjungfru? Nej, men det är gott liv, det hör jag inte. Du vill väl inte att han ska ta av sig byxorna? Nej! Har ni barn också? Ja. 11 stycken. Så det är jag! Det är jag som är här i huset. Kommer inte nappen snart? Vi måste gå innan Vera kommer. Nej, du bara, du sköter det fint. De där, de tror jag rakt inte på. Men nu ner barn och satsas. Medan jag går in efter beviset på att jag tror honom, Johnny, lilla. Sven, vad menar? Ja, vänta så får han se. Att i... Var nu lite vänliga mot varandra och barnen. Vera lilla, kom nu och sätt dig här och låt allt vara som för... Kom nu, Vera. Vera, vet du vad detta betyder? Din och min lycka, förstår du? Ja, en gentleman är alltid en gentleman. Nu ska du försvinna härifrån innan Vera kommer tillbaka, förstår du? Nu begriper jag vad ni är för den här... Busar! Vad sa du, va? Låt honom lämna! Ett litet förskott på den här äktenskapliga lyckan. Men det var tusan som gör för mig. Varsitt namn. Hur kan du veta det?